Hallå, ja. Det var Kåre Olsson här. Ja, hej. Vad håller du på med där inne? Jag arbetar. Ja. Får tacka, säger du förolämp för utdelningarna eller? Nej, tack. Du, jag har inte fått något möte igen med Anders Granat heller. Nej, jag har sagt till Anders att ja. Du vill ha ett möte, men han finner ingen anledning till att ha ett möte. Han finner ingen anledning? Nej, ja. Eftersom vi inte har några ärende som pågår. Nej, men jag har ärende som pågår. Inte med länsstyrelsen. Har jag inte? Det var då otroligt märkligt. Jag sände dit flertal rekommenderade brev. De svarar han inte på. Hallå? Ja, jag lyssnar. Ja, varför hämtar han inte upp brevet då? Det kan jag inte svara på. Mm. Så Anders Granat, har vi inte en förvaltningslag här i Sverige? Där kommunala och statliga tjänstemän ska svara på frågor? Ja, men du har haft möte och... Det är mötet gick ut på... Nej, vi kommenterar ingenting. Hallå? Ja, jag lyssnar. Ja. Hur gick det med miljön där inne med företaget som har 100 000 liter arsenik, kvicksilver, bly nedgrävt? Varför skyddar ni inom länsstyrelsen det företaget? Hallå? Jag kan inte svara på sådana frågor. Jag tror inte att vi skyddar på något vis. Det gör ni. Men jag vill inte diskutera det, för jag har ingen aning om detta. Jag vet ingenting om det. Så är det. Och ändå har miljörapporten ligg framför din näs och du vet ingenting om det. Det är otroligt märkligt. Jag kan väl inte sätta mig och läsa hela den. Jag jobbar med helt andra saker. Jo, bland annat att stoppa mig. Ja. Nej, jag stoppar inte dig. Utan det är bara det att vi... Så Anders Granat, nej, vi kommer ingen vart. Nej. Så Anders Granat, han har klart och tydligt sagt att han vill inte ha någon möte och svara på några frågor. Han har sagt att det inte fanns någon anledning till att ha ett möte. För dels har ni haft ett möte och dels så har vi inga ärenden som pågår, så det fanns ingen anledning att boka ett möte. Mm. Då får jag säga att det är en ren lögn att inte ha några ärende som pågår när det gäller miljöbrott, skyddande av grova miljöbrottslingar, undanröjande av miljöbalken, undanröjande medvetet av förvaltningslagen, där ni vägrar svara på frågor som är mycket relevanta i och omkring skrotgården, sa handelsbolagsärende. Har inte länsstyrelsen bland annat utnyttjat miljön mot mitt företag kanske? Har inte länsstyrelsen skickat hit polis, kronofogde, bland annat 2000, tagit 40 ton batterier, kört in till skrotfirman i Visby som har 100 000-tals liter arsenik och kvicksilver nedlagt? År 2000 samlade också Gotlands kommun in 27 000 ton batterier och andra kemikalier helt utan tillstånd. Det blev avskrivet. Jag pratar med dig, Anna-Karin. Jag lyssnar, men du vet, jag kan inte hjälpa dig. Du kan inte sitta och säga, kan inte hjälpa mig här. Nej, men det kan jag inte, jag vet inget. Du sitter här som någon jävla stoppkloss. Och du har skyddat Marianne Samuelsson i all tid, i 5 års tid. Du satt och ljög mig rakt upp i ansiktet. Jag ska få möte med Marianne Samuelsson. Jag ljög inte rakt upp i ansiktet, utan nej. Marianne hade lovat ett möte. Ja. Hur kan det vara att hon bokade in möte efter möte innan mig där? Jag var ju långt, långt före. Jag var väl en av de första när Marianne Samuelsson tillträdde på Gotland, så vi hade möte med henne. Men ni sköt alltid med åt sidan. Och när jag väl hade möte med länsstyrelsen, då försvann du och Marianne Samuelsson. För du sa att hon var uppe i riksdagen vid Olell. Nu kommer jag att tro vad hon fick hastigt resa iväg på något. Och då gick länsrådet Anders Granat in eftersom han är den som tar möten då när inte Marianne kunde. För att du skulle få det möte. Ja. Och hur gick det på det mötet då? Ja. Vi åkte dit med lagbok, vi åkte dit med konkret bevis på
grova miljöbrott. Och Anders Granat sitter och säger så, nej, vi kommenterar ingenting. Är det fel i huvudet på han eller? Nej, det är det självklart inte. Nej. Varför svarar han inte i telefon? Han anser inte att det finns något mer där att diskutera. Det är därför. Och det är därför inte jag svarar heller. För att jag har sagt det till dig att det blir ju samma sak som upprepas. Att jag kan inte göra någonting mer åt detta. Och då blir det så att jag inte svarar när jag ser att du ringer. Nej, du svarar. Tyvärr så är det så. Ja, så är det, ja. Mm. Då hänvisar jag till fortfarande att förvaltningslagen gäller dig också som anställd inom länsstyrelsen. Ja. Och du är skyldig att framföra mina ärenden och säga till att jag... Ja, det gör jag också. Mm, då är det ju märkligt att under hela den tiden du har suttit där i över 5 års tid har jag inte fått ett enda vettigt svar på mina frågor. Vi har förlorat här sedan 1985 cirka 90, kanske 100 miljoner i omsättning. För vi har vägrat stulit skrot för tiotals miljoner som tystas ner av länsstyrelsen. Vi har vägrat gräv ner hundratusentals liter kvicksilver, arsenik, bly. Vi har vägrat flytt ifrån Gotland som skrothandlare trots de här enorma trakasserierna och förolämpningarna som ni och kommunen har utsatt min familj för. Hallå? Ja, jag lyssnar. Jag vet inte vad jag ska säga. Nej. Men vi ska lida, vi ska förolämpas och vi ska kränkas via skattebetalarnas bekostnad. För att ni vägrar svara på frågor. Vänskapskorruptionen och kårandan bland de anställda i länsstyrelsen är tydligare viktigare än svensk lagstiftning. Och då menar jag miljöbalken, EU-rätt, svensk lagstiftning, konkurrenslagen. Vi vet också om på länsstyrelsen att från 1985 fram till runt 1995 kördes tiotusentals ton skrot in från de kommunala soporna in till Gotlands allmaterial, nuvarande Visby återvinning. All den skroten försvann, den är inte registrerad. Det finns inga invägningsuppgifter. Den försvann rakt upp i luften. Nu pratar vi om tiotusentals ton. Det tystar ni ner från länsstyrelsen. Vi har svarthandel och stölder av skrot för tiotals miljoner. Det tystes ner och det görs ingen polisanmälan från länsstyrelsens sida. Miljöbrottet total vägra länsstyrelsen anmäld till polis och åklagare trots att det är dokumenterat och trots att det är så uppenbart. Företaget i Visby har haft flertal konkurser bakom sig, flertal ägarbyten, ändå får man ju ett nya bygglov. Det är bara ett, sen har du ju åkericentralen som också köpt en bygglov. Hallå? Ja, jag lyssnar. Ja, du lyssnar, ja. Varför gör ni då ingenting åt det då? Jag kan inte svara på det, jag vet inte. Det är väl för att det inte är några ärende som är på öppna på dessa områden. Nej. Nej, och vet du varför? Därför det var bland annat order från Marianne Samuelsson att locket skulle läggas på och tystes ner. Det vet jag nämligen, ser du. Ja, svårt att tänka mig. Nej, det är... Och sen har vi exakt... Det tiden som är så långt tillbaka, då var inte ens Marianne här. Nej, det var hon inte. Jag heller. Men det är skyldighet att sätta in i ärendet oavsett om det är 20 år tillbaks eller om det är dagsfärskt.